ser. Jag visar vatten som han lägger i så får mina just. Sen jag får också på väg hem. Klass till 14. Alltså jag vill här faktiskt. Här. För att jag ska utveckla den. Jag har dricka i väskan. Med Tindra om mig och Tindra faktiskt för att jag har faktiskt en gång tidigare fått fika för att jag har fått ett jobb till det här arbetet till och med det var bra bara men nu bara faktiskt där är bussen det är 537 där inne. Där borta, där borta. Där inne bor Kitty. Faktiskt. På Jövas del. Men som jag sa där. Det är vad jag sa faktiskt. För att. Det var att jag och Tindra är ju på den fortfarande syskon. Det är att jag är redan. Faktiskt. Vi är ju bonussyskon. Faktiskt. Men det står ju Tindra syrran på min kontakt faktiskt. Faktiskt, jag passar på att göra den här vloggen nu. Efter den här vloggen, då ska jag göra en till vlogg efter det om det som jag har i väskan. Faktiskt. Har ni någon husvagn? Kom till nerför. Där inne på Kitty. Det var samma faktiskt. Hon gör ju det. Det vet jag vad det är att hon gör. Hon cyklar ju till jobbet varje dag. Hon gör ju det. Och igår var jag på ICA Quantum med Tobias. Och jag både köpte... Både, jag är hemma nu då. Jag vet inte då. Det var samma just för att vi köpte lite till mig faktiskt. Både yoghurt till mig, det ena och lite middagsmat till mig faktiskt som rör på det jag spelar. Så hur det går till middag. Men idag ska jag göra kyrka och karne med ris. Jag får ha min ögrensensurf hela tiden. För min mamma skrev till mig att hon och min pappa faktiskt pratade om det. Hej Lorado faktiskt. Då jag har käkat med Sara en gång. Alltså min personal. På talande så jag vlogg om det till och med. Faktiskt. Och så har jag Tinder också gjort det. Faktiskt. Jag måste bara fokusera och gå över här. För att det blir påkörd, det vill jag inte. Imorgon måste jag gå upp 6:30 för att jag ska till ICA imorgon igen. Så nu är det ICA Quantum. Jag vill vlogga hur mycket jag vill faktiskt. Både hem och till alltså både till Helberget och hem för Helberget och även till friska svettet sen med till Max Café till hem därifrån övernatt det är flota till och med bara sån sak
Jag har ont i armen. Vad det var det för läte? Alltså. Jag fattar ingenting. Alltså, men det fanns samma tyst. För att jag kan bara se det överallt. Både i Göteborg till och med. Bara en sån sak. För att jag tänker förstå hur jag ska göra. Liksom, på mig, bara på mig liksom. Kanske när jag blir i Stockholm kanske. Utomlands. Allt. Kanske när jag dör, men. Men när jag lever kan jag göra det. Nej, men jag ska bara. Nej. Glöm det där. Glöm vad jag sa. Glöm det där som jag sa precis. Glöm det. Vi pratade inte om sånt. Just nu. Nej, det var samma just. Det gör vi inte heller. Nej. Men jag var glömt till exempel. Det gör jag. Det är så här. Jag vet inte vad jag gick också, så det är lite olika. Typ på begravningar man frågar. Typ på bröllop man frågar. Dop man får frågar. Så där saker man måste bara fråga först. Och då gör man ju sådär sådär. Jag tror Victor är här, min bror. Kanske hemma hos Victor, kanske. Kanske hemma hos Jonna. Kanske hemma hos Sindra. Eller hemma hos Kitty. Eller här hos mig, varannat. Hej, Victoria. Hej, Mikael. Han klipper gräset och undrar. Jag gör vlogg, det är därför. Så det är lite olika. Faktiskt. Jag har fast här. Så jag bor på något. Hallå? Hej, hej. Hallå. Det är back. Hallå. Det här är min nya personal faktiskt. Och som är min bästis numera. Ja. Har du haft det bra? Ja, det har jag. Så. Elias hemma? Eller? Jag frågar, Elias hemma? Nej. Nej, okej. Okay. Jag väntar bara. Om han kommer sen, så kommer han med Victor. Ja, det är jag. Vem är det som du är Rickan? Jag bara ska kolla om han är hemma. Om han är hemma så är jag ju här. Men han ska säga att du kommer till honom eller? Nej, det är Victor ska komma. Victor? Ja. Okej, okay. Alltså min bror alltså. Ja, min bror kommer. Ja. Hallå. Nej, han är inte här. Nej, okej. Okay. Okej, men du kommer han med Victor. Ja. Säg till Victor att han kommer inte med sen. Ja, jag ska bara. Victor är min bror, nämligen. Ja, kommer han läsa på? Ja. Ska vi gå igenom det här då? Vad ska vi göra idag? Dans? Ja. Det är dagen inte. Det står dans, men där är den. Jag har inte börjat. Nej. Han är bakom mig. Där är hon. Ja, men nu ser Hibak, det finns en ny personal som jobbar här. Är det din bror? Va? Vem är det? Är det din bror? Victor, ja.
Hallå Viktor. Det här är vlogg. Jaha, det är vlogg. Men jag kommer in med en liten stund då. Yes. Ja. Och Viktor kommer så får jag säga att han kommer in med. Är han på väg nu? Jag tror det. Ja. Han ska följa med Elias hem. Ja, han ska följa med Elias. Ja, hem hit. Okej. Okay. Jag ska på Elias. Aha. Det är därför jag sa att han innan jag sagt till er rum, att men kan du komma in till mig och säga hej, sa jag. Ja, absolut, sa han då. Ja, självklart. Det är därför jag sa att om du kan få min, om du kan se honom, han kommer in till mig sen. Ja, jo. Ja. Då blir det för gott och gris idag då. Idag vill jag köra karlarna. Och jag får faktiskt hjälpa dig faktiskt idag faktiskt. Ja, det måste du. Jag måste också göra, för idag är jag ingen pratdag idag. Ja. Som tur är, det är inte. För Tinder och jag pratar ändå på tisdagar. Ja. Vi pratar bara på lördagar, söndagar och måndagar bara. Men då så. Så idag är jag ingen pratdag idag. Så okay. Idag kommer jag verkligen hjälpa till. Det är som jag gör. Mm, det är bra. Hej. Det är för god du. Men se till här, jag ska komma sen. Om ni inte vet så kommer Viktor från mig Elias hem idag. Elias är min granne och hon undrar. Jag hör nog om det till honom också. Om det, att han är det. Men jag får inte säga till Lisa bara. Men jag kommer fast göra det där vloggen. Jag kommer ställa idag men inte är riktigt. Jag kommer inte göra det förrän för klockan. Jag ska kämpa den här. Jag inte i alla fall. Efter middag i alla fall kommer jag få göra det i alla fall. Halv sju eller? Ja, typ ungefär kvart i sju ungefär ska jag göra. Kvart i sju. 18:45. Hardest. Nu ska vi se mitt godis igen. För jag ska göra vlogg om det snart. Efter den här vloggen, efter jag har sagt till då till er, då ska jag göra vloggen. Jag ska göra två vloggar. Samtidigt faktiskt. Jag brukar ibland göra det. Jag är helt slut ska jag säga. Jag säger idol igång igen, plötsligt jag glömde säga förut jag. Jag har inte fast inte nämnt det en gång i vloggen om det. Att idol har precis börjat igen. Jag vet inte, glömde säga det bara. Jag hade sagt slut och jag så här. Jag ska bara... I vaksade bara idag. Det är min dricka. Det är Fantas Zero Sugar Raspberry. Jag tackar så för att jag har förut idag. Fast en annan.
Jag måste hälla ut kaffet, för jag har ju kaffe kvar. Jag tänkte det nu. Resten kan vara kvar. För jag ska ändå ha den här sitta upp däremot. Det ska bara smaka honom mer. Bara för att hända. Det var det visst. Jag gick på helt vägget. Bara på till kvart över 12 bara. På tisdagar. Faktiskt. Jag hällde ut kaffet till det. Jag gör det. Jag hällde ut kaffet. Och så har jag bort väskan. Jag behöver inte ha den. Jag ska ha den imorgon igen. Jag ska också göra en matlåda på det också. Jag ska se hiva om det. Jag ska också göra en matlåda. Utan maten, för jag måste ta med mig imorgon. För jag ska se Ike igen imorgon. Faktiskt. Och i nästa vlogg så ska jag göra. Då är det om den här gården faktiskt. Det här faktiskt. Ändå. Och det är faktiskt. Godis ifrån faktiskt. Oj. Faktiskt, det här är ju godis där, det är ju såhär. Alltså, Pokémon, du. Ja, Pikachu! Faktiskt, den har vi djurkat och vi får se hur det smakar. Faktiskt. Så här, sans gluten. Zander gluten. Faktiskt. Det här ska jag testa sen, faktiskt. Faktiskt, så ska jag kolla hur det smakar. Faktiskt. Spännande. Faktiskt. Men så här ser godis ut i fall. Och det ska jag se så snart. I nästa vlogg. Missa inte det. Det här vloggar jag inte om det. Den här vloggar jag med och Tindra. Faktiskt för att en gång så. Det här var lite länge sen nu. Det var när jag var uppe på Världscafé en gång. Så hade det slutat här. Och jag och Tindra alltså bestämt då. Ja, vi skulle träffas efter jobbet och då ryggade jag till mamma, min personal om det alltså här. Och sa att är det mina personaler? Och frågade, är det okej att jag hängde med, är det okej att jag till att ta en fika på kaffestoppet? Och gå promenad? Ja, promenad och sen gå och fika på kaffestoppet. Och bara, ja absolut, det får ni. Jag får ni så här, bara, tack så mycket. Faktiskt. Och det fick jag då, alltså så ringde mamma och sa det att jag skulle fika med mig. Så efter jobbet så stack jag och mötte upp Tindra och gick i promenad som var det som jag brukar göra. Och sen efter det så gick vi och fikade sen på kaffestoppet faktiskt. Det var så mysigt faktiskt. Jag gör om det igen. Men det var länge sedan nu, när jag kunde ha sagt, men jag kan göra det en gång till igen, hoppas jag. Och sen kanske så kom på att någon dag när jag har tid så kanske jag gör något med Jonna också, för att jag och hon är ihop nämligen. Och Tindra och Kitty kan jag också göra någonting också med tjej som går och tar fika och sådär på kaffetoppet typ sådär, eller vad vet jag, betal om det. Jag kommer på att jag ser en privat vlogg om det, på tal om det faktiskt. Tindra och Kitty, det vore att de kan göra det någon gång. Det vore kul att de skulle göra det. Faktiskt, och.
Men faktiskt, och jag kom på att men, jag har en vlogg om det, att de ska också göra det någon gång. Det vore kul att de ska göra det. Så jag kom på att göra en privat vlogg om det, faktiskt. Hallå? Jag kollar om jag har köttfärssök i frysen. Hallå, har du kompetent eller? Har du kompetent? Nej. Ska jag hålla utkik till dig? Ja, det är också. Samtidigt. Och du säger hiva kajna. Alltså. Så här är det att. Men det var varit kul. Så varför inte jag vloggar om det? Jag har en privat vlogg om det faktiskt. Tindra. Det vore kul om Tindra och Kitty slutar fika på kaffetoppet. I Lerum. En läckare. Jag ser matlåda. Så tar vi två? Ja. Jag ska, jag ha två för att jag måste göra en matvara till imorgon. För jag ska lämna igen till Ike Kvantum imorgon igen. Och jobba. Vad sa du? Jag får det. Fortfarande? Ja. Aha. Ska vi prata sen? Ja, absolut. Så jag är klar med vloggen bara. Efter den här vloggen ska jag vlogga om den här. Det är en god ström igen. Okay. Ja. Det här är en vlogg sen. Det är ingenting på tavlan vi ska gå in. Nej, det är idag. Det är bara lugn dag idag. Ska jag hålla utkik och kolla? Yes. Hon ska hjälpa mig att hjälpa de här Viktor. Så här gör det. Det var fast kul, så varför inte göra vloggen om det? Så jag kommer göra vlogg om det sen. Fanns idag. Sen, Victor. Det vore kul om Tindra och Kitty skulle ta en fika i kaffetoppet i Lerum. Missa inte den privata vloggen om de två. Jag måste göra vlogg om med Jonna också, såklart. Så det blir en del vloggar än i alla fall idag faktiskt, så har vi lite mer vloggar idag faktiskt, som missade det. Nu ska jag gå bort med henne ute här faktiskt, och lägga in den här faktiskt, och så ska jag ta fram den här igen på fredag igen faktiskt. Minna det, så säger då till er, minna det, så måste jag göra detta när jag kommer tillbaka igen. Det går väldigt snabbt, det kanske ska vara typ 2 sekunder, typ ungefär, så kommer jag tillbaka. Jag kommer alldeles strax, men jag är här. Så, nu ska jag säga det till er, faktiskt, nu ska jag bara ta lugnt och göra någonting, faktiskt, nu ska jag ta av mig det här. Så i nästa vlogg ska jag göra, då är det här bordet faktiskt, alltså testa det här faktiskt.
Då kanske du köper så här sen, om det är gott, om det här går så är gott, då kör vi det igen faktiskt. Vi kanske öppnar på torsdag kanske, vi har så ja. Bara ta en sak. Jag kommer hinna med sig, för jag kommer gå 10 över 2 som vanligt. Eller ja, det är alls det. Vi åker med det, de kommer hålla på helt bara. Men nästa vecka kan jag göra det i alla fall. Om det är så att det är gott eller inte. Det vill säga då. Men glömt, jag kommer köpa det här kanske på fredag kanske. Så glömde jag inte i den här vloggen att det är så här. Så glömde det. Vi ses då. Och nu ska jag bara ta lugn nu och så dricker jag det här. Men som sagt, glöm inte att promenera och glöm inte att kika in den här godisvloggen med den här, så glöm inte det. Jag har ett tips, det kan vara för länge, men ni har det här under mig också. Vi ses nästa vlogg i alla fall. Jag glöm inte att promenera i alla fall och jag har heller också ett nästa vlogg. Och inte bara det, jag kommer också göra vlogg också om att jag och min familj, eller jag tycker att jag måste lägga ner min andra godisvlogg som jag gjorde i Österrike också. Men och jag kommer också kika på min gamla godisvlogg som jag betyder också. Till och med så glöm inte att kika in allting. Så nästa vlogg är om det här godiset och sen efter det då ska jag göra en annan vlogg. Vad jag säger till jag. Vi ses då. Och kika in nu. Vi ses. Bäst jag ska göra. Innan det tar vi tröja. Så förlåt. Vi tar vi tröja bara. Så vi ses i alla fall. Bäst jag ska göra. Hallå. Vi ses, bäst.